Vennligst kör till utävet ruta. Stå bak I spegeln och fast. Ja. Det är bra. Det är bra, ja. Ny spegel och plats. De hänger flagrant och vi är vid. Ja. Så, den köpte för det. Alltså. Var inte spegeln eller helt stor? Det var inte det. Det är väl lösigt detta fäste så...